Hej och välkomna till SKF. Jag heter Roger. Och jag heter Nils. Idag ska vi prata om en del i lagervalsprocessen som handlar om val av lagergränssnitt och val av passningar. Det är en mycket spännande fråga. Absolut. En väldigt vanlig fråga som vi får. Vi fokuserar idag på fasta passningar mellan innerring och axel och försöker svara på frågan, varför ska vi ha en passning? Ja. Och då tycker jag att vi ska gå ut och titta på hur det ser ut när det inte fungerar. Vi börjar där. Häng med. Okay. Nu har vi förflyttat oss ut i vår verkstad och vi ska titta på hur det kan se ut när passningen har varit otillräcklig. Men för att förstå det här lite mer i detalj så måste vi förstå vad är det som gör, vad är det som påverkar passningen? Och det är tre delar. Det är att vi måste ta hand om något som kallas för rullning. Vi vill eliminera rullning. Vi vill kompensera för elastisk ringdeformation, det är nummer två. Och hantera den lokala rörelsen. Dessa tre ska vi gå igenom. Okej, låt oss börja med rullning. Två ytor som rör sig men samtidigt står stilla. Om detta ska föreställa vår axel och den här tejprullen föreställer vår innerring. Om vi nu roterar axeln ett varv, vad är det som händer? Det har gått ett varv. Det har förblivit en skillnad på sträckan. Ja. Det är rullning som skett här emellan. Precis, och ohanterat så kommer det också ge upphov till en del problem helt enkelt. Slitage på maskinkomponenter. Absolut. Ja. Så låt oss börja titta på hur ett lager ser ut när vi har tillverkat det. Ja. Om vi tittar på innerringen här och ser på ytstrukturen här, så har vi en speciell ytstruktur för att hjälpa till. Det ser väldigt fin ut, men det finns en struktur där i alla fall. Det finns en struktur där, ja. Så kom ihåg den bilden. Tar vi det här lagret. Absolut inget fel på det här lagret. Fungerar hur bra som helst. Däremot börjar vi titta inuti på innerringen här. Så har vi ändrat ytans struktur här. Den ser slätare ut tycker jag. Den ser slätare ut. Och det är just rullning som har skett. Och nu är det ju så, och det är ju viktigt att komma ihåg. Vi väljer rullningslager för att det ska rotera i lagret och inte på axeln. Precis, för vi vill behålla våra styrvidsparametrar och allting och precisionen. Absolut. Så det är ju därför vi väljer det. Och det är ju inte bara lagret som skadas. Framförallt är det ju axeln. Så här har vi ett exempel hur blankt det kan bli. Ja. Och det här är slätt och blankt inte nödvändigtvis bra. Nej, och du kan ju tänka dig vilket glapp det blir här emellan. Okej, då har vi tittat på rullning och det vill vi eliminera. Vi ska förklara hur vi gör det. Men nästa steg då, den så kallade elastiska ringdeformationen, den behöver vi nog förklara lite mer. Vad är det som händer? Och då tänker jag så här att här har jag förberett en liten gummibit. Detta spännande. Det får illustrera en del av ringen. Vi har klippt ut en bit av ringen. Ja. Klämman här, det är rullasten. Så nu om jag lägger på lite last på den här delen av ringen, vad händer då? Ja, det kommer ju komprimeras. Absolut kommer den komprimeras, men det händer ju någonting mer. Om vi gör så här, nu ska jag klämma åt den här. Den blev ju längre. Den blir bredare. Ja, bredare. Ja, bredare. Men det viktiga är att den förändrar sig så här. Och påverkar det ringen? Det är en bra fråga. Den blir längre, ringen kommer bli längre. Och då får vi ett annat fenomen. Ja, om vi tittar på den här ringen här så ser du att den har ett brunt mönster inuti här. Det är passningsrost. Och det beror just på den här lokala förlängningen som sker utav den elastiska kompressionen av ringmaterialet. Och då kan man ju ana redan här att nu börjar det hänga ihop med lasten på lagret. Ja, precis. Så det kan vi ju komma ihåg när vi går vidare sen. Så hade du det tredje. Ja, det är den så kallade lokala rörelsen. Och den tror jag vi ska ta på tavlan faktiskt. Det tycker jag låter utmärkt. Bra. Så låt oss gå tillbaka. Nu har vi varit ute i verkstaden och tittat på vissa av de här skadorna som kan uppstå när man inte riktigt har koll på sina passningar. Men det är läge att vi djupdyker lite i dem teoretiskt. Vi sätter dem i perspektiv. Men vi repeterar. Vi ska eliminera rullning. Vi ska ta hand om den elastiska ringdeformationen och eliminera lokal rörelse. Så gott det går. Ja. Vi börjar med rullning. Hur illustrerar vi det? Ja. Vi börjar med att rita lite. Ja, jag tycker det. Jag ritar här en hålet i innerring. Ja. Okay. Vi har en axel. Och det är en liten skillnad i diameter här kan man ana. Men inte mycket. Nej, men det är bra det, för det, vi jobbar ju med små saker. Vi jobbar ju med ny precision. Precis. Och för att sätta detta i perspektiv med rullning, om vi tänker oss att skillnaden här mellan axel och innerring ligger någonstans med 10 my. Ja, 10 my. Det låter som en helt vanlig tolerans på mindre lager. Att det är skillnaden i 10 my.
Men det kan inte bli så mycket. Men vi kör den här maskinen. Vi tänker oss att den roterar i 3000 varv per minut. Vi kör maskinen 10 timmar om dagen. Okej, okay, hur många dagar ska vi köra? Vi kör en månad. En månad. 31 dagar. Och så undrar vi bara, hur lång sträcka blir det här? Okej, okay. Då börjar vi med skillnaden på sträckan då. Det är det där gången. Ja, okej. Okay. Och så timmarna, 60 för att få det dit. Jag hinner ju knappt räkna här ju. Så ja. Jag säger att 1,7 kilometer, kan det stämma? Ja, ungefär. Ungefär. 1753. Good enough. Och då har de alltså på en månad, 10 timmar om dagen, 3000 varv, förflyttat sig 1,7 kilometer. Ja, det blir ju en sträcka då. Det blir en sträcka. Och den här lilla biten. Precis, så att det här ger upphov till slitage och det här vill vi inte ha. Ja, visst. Men det går väl att ta bort? Absolut. Vi tar ju bort det här. Vi gör dem lika stora. Just det. Ja, men det är bra. Då om blir den blir noll, blir det noll. Men räckte det då? Ja, vi har ju pratat om den elastiska ringdeformationen. Mm. Så låt oss rita lite på den. Om ni kommer ihåg den här svarta gummibiten som vi illustrerade detta exempel med ute i verkstaden. Ja. Så ritar vi en del här. Mm, okej. Okay. Det är en del av en ring. Vi klämmer denna ring med last. Komprimerade den. Precis. Och vad såg vi? Den blev längre eller bredare. Och detta kommer ske hela tiden när rullen lastar ringen. Ja, just det. Ja, precis. Hur löser vi det? Ja, vi kan väl lägga på lite extra på axeln. Precis. Vi lägger på, vi gör axeln lite större. Detta blir det fasta greppet som vi har pratat om. Ah, just det. Det är det som är grepp, ja. Precis. När det är större axel än vad hålet är. Precis. Så att vi lägger på lite på diametern på axeln. Bra. Då har vi löst ettan och vi har löst tvåan. Och sen var det där trean med det här... Lokal rörelse. Ja. Den är lite knepigare, men vi ritar. Ja. För illustrationen skulle ritar jag nu ett rullelement. Alltså en kula eller en rulle. Nu är lasten stor i förhållande till ringtjockleken, kan man tänka sig. Mycket last, tunn ring. Ja. Då har man ett spänningsfält som... förflyttar sig ner genom ringen in i axeln. Aha. I detta spänningsfält finns något som kallas skjuvspänningar. Och det är den här skjuvspänningen som gör att du får en lokal rörelse mellan axel och inring. Ja, så problemet blir här emellan precis, ytorna. Precis, jag skulle rita dem där också. Ja, men det är bra. Vad bra, men det blir väldigt mycket räknande detta. Visst blir det. Så att här har vi ett bra hjälpmedel. I vår huvudkatalog, i lagervalsprocessen. Finns det tabeller och guider för att ta hänsyn till lasten och ditt lagerstorlek och välja rätt passning? Ja, det här blir bra. Det tycker jag med. Tack så mycket. Hoppas ni har nytta av detta. Hej då!